He does think videos and see how we speak. The fish they are holding in the light from their hand. Let it get. We got a feta. Little bam. Here they know the left corner. Now they let this brow is going to be so little. Nu ska vi se vad jag har. Här har jag såna här som man använder till ögon. Sockar som ni vet. Där lägger jag. Och sen här lägger jag dem. Sela lite här. Och så har jag med ett sånt här. Som är Julia. Och här är den här. Och här, de här två lägger jag här. Här. Och nu, där är det. Och här är och en mascara. Ser ni? Och så det är så roligt. Och här är en avskugga från det här. Lipstift från det här. Det här. Där är lipstift. Det är lipstift. Och så den här borsten. Då har jag. Det är så nu lägger jag på. Hej då.